nu befinner vi oss på avfarten till Tjekmin här. Lokalvägen från Pachinjevce. Här är en liten... en lastbil som åkte förbi. Längst bort på vägen, på uppe på backen, ser man de tre basstationerna för mobiltelefonnäten här. Som jag nämnde förut, Telenor, MTS och VIP. Och den här vägen som man ser här går till Pachinjevce. Lilla avfarten här med den här traktorn. Två traktorer. Det är några som kör ved som tydligen har fått punktering på traktorn längst bak. Eller något strul i alla fall. Och här har vi järnvägen faktiskt. Och här en liten bit längre bort så har vår familj en liten markplätt där man odlade vete, majs och sånt här. En gång i tiden så var det en vacker bemannat här, men nu är det obemannat. Och här är järnvägen som går genom centrala Serbien. Bakom den så har vi den internationella motorvägen. Nu blir den här bilden lite mörk eftersom det börjar bli mörkt snart. Klockan är 17.30, inspelat tisdagen den 31 juli år 2012. Och rakt fram har vi Tjekmin City där jag kom vandrade ifrån. Jag är på väg mot Toponica, min mors födelseby. Så det är några kilometer till att gå. Ytterligare trafik här. Klart slut.